afton mina vänner och välkomna tillbaka hörni. För er som inte varit här tidigare, så jag som är Mike och kvinnan i bakgrunden är som vanligt min fru. Och välkomna till Flensburg säger vi då och närmare bestämt City Park i Flensburg. Jag tyckte det var lite lagom stopp ifrån Grenå och hit ner eftersom det bara spöregnar genom hela Danmark och jag menar att då spöregnar det på riktigt. Och jag har även observerat en sak idag faktiskt som jag aldrig har tänkt på tidigare när vi åkte genom Danmark. Danskarna har någon benägenhet att ta mitt på motorvägen så vet jag inte om de har något körschema på något vis. Att rätt som är så ska de bara bromsa mitt på motorvägen. Det händer ingenting, det är ingenting som händer utan de bara stoppar upp trafiken helt enkelt och skapar lite kö och kaos. Och alla slår på tvärnit och slänger sig på varningsblinkers. Jag har aldrig sett det här tidigare men väldigt vanligt förekommande idag i alla fall när vi brassar genom Danmark. Hej, vi tänkte väl se om vi kunde få någonting i maggarna och någonting av strupen. Kanske inte någon annan skoj också faktiskt. Går att spana vet jag. Välkommen till Tyskland! Morgon ifrån ett soligt Flensburg som ni ser och solen sköljer över mitt ansikte ute på denna morgonpromenad tänkte jag säga men det är jag inte i alla fall. Jag sover gott här i Flensburg har vi gjort och som sagt vad det är som stan är mest känd för egentligen i alla fall i skandinaviska moppmätt är ju på City Park som ligger där borta och det är ju taxfree handeln då naturligtvis. Och där vi har stått innan att man står bra gör man absolut och det är en ställplats fast inte just där vi står det är inte ställplatsen egentligen men som ni ser. Civil olydnad, står husbilar överallt. Och även vanliga personbilar också för den delen. Det är så att ställplatsen ligger borta i den änden, närmast shoppingcentret. Och går man dit och handlar så kan man ta med sig vagnen tillbaka. För de har även, som ni ser där borta, bortanför den gula bussen eller vad det är för någonting. Parkerar man sin kundvagn gör man. Och vad kostar det då? Ingenting faktiskt, man får stå gratis får man göra. Och det är ju riktigt flott och gentilt och man har tömning av vatten, både gråvatten och toatankar. Och man har också fyllning av vatten har man också. Så det är väl väldigt gentilt är det. Dock så är det ju så att man får ju betala för färskvattnet. Jag har inte sett vad det kostar än men jag kommer få uppleva det inom snart här. För vi ska ta och rulla vidare i alla fall har vi tänkt oss. Och shoppingcentret då. Det är ju så här att det är ju en jättestor matbutik är det egentligen. Typ som ett ICA Maxi eller någonting sånt där är det. Längst in dock är där taxfree-handeln är det. De har jättemycket alkohol och allt annat också för naturligtvis har man lite överallt i butiken. Men är det så att man ska handla taxfree då får man gå längst bort, längst in i butiken in i ett litet, ja, ser ut som ett lagerutrymme egentligen. Där är taxfree-varorna om man är intresserad av den böjelsen då. Och ja, man har också läsk på taxfree. Bra att tänka på. Lite godis också kanske säkerligen. Nej, vi ska väl göra så här att vi tar och sitter upp tänkte jag säga. Det gör vi ju inte alls det. Jo, det gör vi i och för sig. Men vi ska ta och åka bort och fylla lite vatten och tömma lite vatten. Och sen så tar vi och säger tack och gör till Flensburg för den här gången i alla fall. Och tacka för övernattningsmöjligheten. Vi drar vidare nu så ses vi på ett annat ställe hörni. Ciao! Vi ska åka lite färja ska vi göra sen, lite senare här över Elbe är planen. För att det är så att man har stängt av A7 för vägarbetet tror man har gjort i alla fall. Och då får man stå i kö och det är en ganska lång kö. Vi har väl stått, vad kan vi ha stått Eva, en halvtimme? Ja. En halvtimme nu och vi har rört oss 300 meter. Men det, vi har 1,5 kilometer till ner till färjan i alla fall, så vi hoppas att vi kommer med den ganska snart. Vi skulle ju ha tagit en annan väg, men din fantastiska GPS. Ja, där kom den. Den är bra. Det är bara att vi har ett litet svartsjukedrama i husbilen har vi. Mellan Eva och GPSen. Men varför sänker du rösten när du pratar? Ja. Du tror inte att jag hör ändå? Jag vet inte om hon hör det här heller.
Ja, det verkar som att vi får köra en liten sväng igen, så att vi åker väl en trudelott igen då. On the road again. Sådär ja. Håller du i äggen, Eva? Ja. Eva håller på att göra lite lunch samtidigt här när vi ändå förenar. Eller inte ödsla bort den här tiden vi bara är här. Så att... De står på svalning nu, så vi kör inte med... Nej, det får man inte göra. Absolut inte. Det gör vi inte. Ni kan vara lugna. Så. Det var 100 meter till där. Det går bra det här. Nej, vi får se om vi kommer med färjan. Välkomna till staden Stade i alla fall, mina vänner. Och vi har precis checkat in på en liten ställplats här har vi gjort. Den är så liten heller, den är ganska stor är den faktiskt. Och vad heter den då? Ställplats Vonmobil ställplats am Schiffertorn. Schiffertorn heter den omisan. Jajamän. Sprang på ett par svenskar för övrigt. De kom fram och sa tjena mors i alla fall när vi kom och skulle checka in. Och man checkar in på en liten automat, gör man. Vi kan gå och titta på dem faktiskt, för det är inte så svårt egentligen. Man kan välja engelska och sen så fyller man i alla sina uppgifter. Det är, ja, adress och regnummer och allt möjligt bös är det, men vägen hit igår var väl lite intressant faktiskt. För det var ju både storm och det var hagelstorm och det var regn naturligtvis och det var... Sol var det också faktiskt. Och vi hade ju tänkt att vi skulle tagit den här vägen, inte den vägen vi åkte, för vi åkte färja gjorde vi nämligen. Utan vi skulle ha åkt runt Hamburg, för att man har stängt av A7 under helgen på grund av arbete på den. Och då får man åka runt eller så kan man ta en färja över. Och så hade vi läst och hört om att färjan över skulle tydligen vara mycket köer. Men som sagt var... Man har svenskan vi träffade här som för övrigt träffade i Sunne på husbilsträffen där. Hade åkt vägen runt och blev försenade 2 timmar. Och det vart vi också med färjan, så att ja, det var kul. Vi fick åka lite färja i Tyskland, men det var en jäkla kö var det rent och sagt var det. Men så kan jag ibland. Och staden då, en liten stad i norra Tyskland kan man säga. Ungefär 50 000 invånare tror jag att de har. Och ja, men mysigt. Gammal Hansastad helt enkelt är det väl. Det är väl det. Och sen så ska vi väl ta och sticka in till stan och kolla lite här också. Ska vi göra naturligtvis. Jag har ju hört att de har lite korsvirkeshus. Det är alltid spännande är det. Jag tror att stan ligger inte så långt bort i alla fall. Lät det som att den inte skulle göra. Men en fin liten lounge-del här. Med en liten klassisk sån där hyttgösta där borta va. Och här är automaten. Väljer man choose language, engelska om man föredrar det. Man kan ju välja spanska eller tyska också kanske säkert. Och man får ut ett sånt här litet kort får man. Som ser ut. Så där ser det ut. Och det är det kortet man har för att komma in i duschen och... Eller för att duscha. Man får fylla på det för man gör det nämligen. Ja, det var säkert för lite annat också. Fylla på vatten eller någonting sånt här kanske också, jag vet inte. Inte en aning, det får vi se. Men en fin ställplats tyckte jag att det var. Ordningsamt och man bara sladdar in och tar sin plats och sen går man bort och betalar. Och vi var lite oroliga när vi körde in för det var ingen här när vi kom nämligen. Det var bara att sladda in och sen så tog man en plats. Står det ingenting på platsen så är den ledig med andra ord. Men fint anordnat och platsen är väl inte
jättestor överlag faktiskt, är de inte. Ganska små som ni ser här i bakgrunden. Ja just det, nu är det säkert, vad kostar det att stå här då? Alltid en intressant fråga. 25 euro pröjsade vi för en plats utan el och ingenting annat heller faktiskt. Vi tog en sneaky gjorde vi. Sen som sagt, vad som jag sa, att man får ju pröjsa efter extra om man ska duscha, och då får man säkert betala på mängden vatten man gör åt med eller någonting sånt där. Misstänker att det är, i alla fall, det brukar vara så. Men det här kan ni ju. Det är väl det. Men, om ni ser, en trevlig liten ställplats faktiskt med fina, ordningsamma platser och väldigt tydligt anordnade platser. Ja, tycker nog det var bra det här. Ja, mycket bra. Kanske kommer hit igen, eller så gör jag inte det. Man vet aldrig. Vi får se vad stan har att erbjuda. Skit i det här. Tar vi och svider om lite och brassar inte stan, tror jag. Jacka på i alla fall. Precis som man kan förvänta sig av en tysk liten stad som numera har blivit Hansastad officiellt i alla fall. Den här staden, Stade, är det inte jag som försöker vara göteborgsk igen, det är så den heter. Tillhörde Sverige under väldigt lång tid, jag tror det var typ 50 år eller något sånt där som tillhörde Sverige. Och vi höll på att kriga framförallt med danskarna om den här staden. Så att den har väl haft både danskt och svenskt styre. Numera en Hansastad är det betraktat då, och det är ju som vanligt då i såna här små tyska städer, vi snurrar lite. Korsvirkeshus, lite överallt är det naturligtvis, som man kan förvänta sig. Och här bakom så ser man då ett bevis på att stan faktiskt har varit svensk. Det kallas för Svenskmagasinet. Och på tyska då så heter det Schweden Specher. Ja, Svenskminnet. Detta är vad man om att det heter tydligen. Ja. Men det är i alla fall, man har en liten utställning här med svenskanknytning kan vi säga. Tyvärr är den stängd nu, så vi kommer inte gå på den. Det var en mysig stad faktiskt, och återigen en sån här liten överraskning. Oj, jag höll på att bli överkörd av cyklar också, typiskt. Överraskning, men vi har väl tänkt att vi ska ta och förlusta oss lite här i stan. Vi ska ta och mumsa lite mat har vi tänkt oss, och vet du det? Man har inte varit i Tyskland om man inte ätit en schnitzel. Så det är det som står på menyn idag, mina vänner. Så Eva håller på och kollar över restaurangvalna för tillfället, gör hon. Ja, vill du ha snitzel? Vill du inte ha snitzel då? Ja. Klart vi ska ha snitzel. Annars har man inte varit i Tyskland. Nej, åkte i staden vet jag. Det var en mysig liten stad tycker jag. Och ställplatsen som hette Vonmobil ställplats am Schiffertor. Osäker på uttalet, jag är inte världsbäst på tyska, men så kan det också vara. Ligger bara typ en, ja vad tror du, en kvart kanske max. Det är väldigt långt tempo att promenera hit. Och en mysig väg också, går man går igenom gamla stan gör man. Så det är lite mysigt. Nej, som sagt var, kom hit, ha skoj. Fint. Sen är ju stan mycket större för att egentligen, det här är ju gamla stan vi är nu. Huvudstaden ligger där borta, gör den. Ja. Så det lite, är lite längre, men det skiter vi idag. Vi vill ju se det gamla, vi vill ju se på gammalt. Det är vi här för. Vi går och spanar lite mer. Ja, som ni ser. 3 kronor på vapenskölden här på rådhuset också. Och jag vet också att det ska finnas, jag kommer inte ihåg var det var någonstans, men på något gammalt hus i alla fall så ska det finnas Karl den 12:e sigill också ska det göra. Jag minns inte riktigt vart det var någonstans, men någonstans här. Karl den 12:e sigill ska tydligen finnas också på något hus, vet jag. Men här är ju 3 kronorna på rådhuset. Bra skit! Ja, ursäkta buller miljö i alla fall, men man måste äta också. Och när man är i Tyskland så är det väl obligatoriskt med en schnitzel.
och en öl. Det var också lite nöjd, tror jag. Mm. Det var jättegott. Sjukt smarrigt det här var det. Så att vi tar väl och fortsätter att hugga in på snitsarna. Varsågod. Välkomna till Nederländerna och tänker inte ens om att försöka Bourtang. Ja, jag vet inte, jag har inte en aning hur det uttalas. Det är förmodligen inte i närheten i alla fall, men nu ska vi titta på någon gammal fästning här, va? Mm. Fästing heter det på nederländska, tror jag. Det stod det på skylten i alla fall, jag har inte en aning. Som vanligt, småfin väg faktiskt att åka hit var det. Mm. Ja, men jag längtar hem till E4 faktiskt för de här vägarna i Tyskland. De är allt annat än bra. Men nu ska vi nog gå och titta på en fästing. Inte en fästing, västing. Ja, vi har väl det så länge, tror jag. Det blir nog skitbra det här. Gött! Lite coolt här inne i fästningen i alla fall för information då, att det bor ju tydligen, har varit 341 personer här inne. Så att i husen bakom här så bor det folk överallt här. Det är lite småfräckt faktiskt. Jag vill ju också bo i en fästning. Det kan vara bra om kriget kommer. Då ska vi gå upp för en brandtrapp också här. Hur går det, va? Ja, det går bra för mig. Det går för dig som ja, det går bra för mig. Supertung. Nej då, så tung är den inte. Det är bara att börja få lite YouTube-arm nu. Jag tror att man kan sjukskriva sig för det. Yrkesskada. Sådär ja, då är vi uppe på muren här i alla fall. Och en bra utsikt här. Här kan man ju se om de kommer. Det är stjärnformad. Ja, ser ut som en stjärna. Vi får se om vi kan se det lite senare kanske. Vi får se vad som händer. Jag är lite feg här kanske och poppa en drönare kanske, men vet inte, får se. Kanske senare. Ongeveer een man of 10 breed. Maakte rechtsomkeer, sloten achteraan in de rij en begonnen zelfstandig hun wapen weer te laden. De tweede man deed een stapje naar voren en vuurde dan op commando ook zijn wapen af. Aan dat deed men totdat men de eerste vent weer vooraan was en had dan als goed zijn wapen weer geladen. Moet we gaan zo nogmaals vuren. De prijskoot stelt aan weg. Het halve kartouw genoemd. Had nog een grote broer, de 48 ponder, het hele kartouw. Halve kruidslem en vuurresten. Zouden we dat niet doen? En er zou nog vuur in de loop zitten. Een papieren koker. Lading aanbrengen. Met daarin in dit geval 300 gram buskruid en een vulmiddel. Maar voor de rest willen we de buur. Vuur! Thank you.
det där var ju lite trevligt ändå faktiskt. Ja. Avslutade med en riktig dundersalva i alla fall. Hörde du någon skrika på filmen så var det jag. Det var Eva som skriker. Ja, ändå står jag och filmar och vet att det ska smälla, men nej. Men som sagt, vad holländska eller nederländska är ju ett märkligt språk, för man förstår ju verkligen typ ingenting av det de säger. 3 kilometer gick kanonen, det var... Ja, det var det vi fick ut av hans pläderande där. Han med sladder. Ja. Det var säkert jätteintressant, men synd att vi inte förstod. Men som sagt, vad, den här fästningen tycker jag absolut är värd ett besök faktiskt i Bretagne. Bretagne. Men mysigt ställe, skitmysigt, och som sagt var lite fräckt ändå att... Det bor så mycket folk här inuti fästningen också. Ja, jag vet inte. Det känns ju som att det är en och annan som kommer och snokar in genom fönstret, så man får nog sköta så ordentligt och ha välstädat hemma. Visst tänker jag om man ska bo här. Ja. Nu stänger det 4:00 så nu kommer folk ut i sina hålor. Hej, vi tar och knallar tillbaka till husbilen gör vi. Och jag tror att vi kan dra en genväg här till och med faktiskt. Tror du? Ja, jag misstänker det kanske. Nej, det går nog inte. Det är nog en kanal där tror jag. Ja, men god morgon ifrån ett bullrigt Guitorn. Man ska tydligen uttala G som ett ljud i alla fall. Det har vi lärt oss av holländska än så länge. Och vi befinner oss på camping Suderkluft. Vad roliga namn här i Holland har de. Men som ni ser, en mysig liten camping är väl fel ord att använda sig, men ställplats är väl bara mer korrekt kan vi säga. Och det ser ut så här. Och en liten kanal här framme. Och hela stan består ju stort sett av kanaler. Och det ligger en kanal där bakom, ligger det också en. Och ja, det är lite överallt där helt enkelt. Men stan är väl känd för det egentligen. Och att vissa delar av den här stan som vi ska gå och titta på lite senare har ju... Inga vägar, utan bara vattenvägar. Och det är lite fräckt va? Nu ska vi se vad kostar att stå här. Det gick på 15 euro för 2 vuxna och en plats tror jag. 10 euro för platsen och en... typ något sånt tror jag. Kanske 12 euro. Det var nog 1 euro per person tror jag. Lite osäkra. Det var Eva som checkade in igår. Och de har ju likadant här som en här liten automat som jag sett lite tidigare i... Flensburg var det va? Nej, staden var det. Ett liten reception och servicehus har man där. Och sen har man servicehus där borta också har man. Och jag hörde igår faktiskt att här ska ju tydligen gå taxi in till stan ska du göra också om man vill då. Så kan man åka vattentaxi. Båttaxi heter det kanske, inte vattentaxi. Båttaxi. Coolt. Men ett mysigt ställe faktiskt och så det kan inte vara ljust det var. Så där gör vi. Man åker. Man kommer in på en stor gata här, huvudgatan. I Sjöton. Kommer ju trivas så i Holland, det hör jag. Och så svänger man runt på baksidan. Och sen kommer man på baksidan av ställplatsen. Där ligger det båtar ut med varje tomt gör det. Precis som man har en garageuppfart i stort sett. Skitfräckt att se. Skitcoolt. Men vi ska ta och mumsa i oss lite frukost ska vi göra och sen så ska vi gå bort till det här kanalparadiset som jag har förstått att det är i alla fall. Det är väl därför vi är här egentligen. Vi ser det. Ja, de håller på och gör en väg där. Asfalt i alla fall så att det är till någonting. Och vi träffade 2 stycken svenskar här igår gjorde vi på ställplatsen med lite bekymmer och distress kan man säga. Nej, jag vet inte, bekymmer i alla fall. Det är lite småkyligt nu på morgonen faktiskt här. Det är inte... Riktigt jättevarmt är det inte. Oj, nu höll jag på att gå in i fel bil för det står likadant som vi har. Här. Den här. Men den har inga extra ljus naturligtvis. Så att...
Men det ena bekymret lyckas vi lösa, det andra är nog ett kretskortbyte i alla fall på en Pan-Am. Och jag kan ju säga då i alla fall, för vi hade hört ett rykte innan vi kom till Holland att vägarna skulle vara så fruktansvärt dåliga. Och jag kan säga att det är de inte faktiskt, för att jag skulle nog påstå att vägarna var väldigt, väldigt bra. Till skillnad mot sin granne i öst i alla fall, Tyskland. Här tyckte nog vägarna var faktiskt till och med skitbra. Ja, väldigt bra. Så det behöver ni inte vara oroliga för. Men det är ju så här att de är smala dock, är de överlag faktiskt. I alla fall ute på landsbygden så är de väldigt smala. Det är ju 80 när det inte är inne i byar eller städer. Och då blir det väldigt smalt blir det. Och dessutom så har man ju då oftast en dedikerad cykelbana som vi var inne på igår. Och det gör ju då att 80 och mötas, det kommer nog inte gå så jättebra. De är nog inte byggda för att två husbilar ska mötas, i alla fall knappt en husbil och en personbil. Men i alla fall, det går bra att göra det, men man får lite försiktig. Vägarna var smalare, det var nog det jag tyckte hittills i alla fall, av den lilla biten vi har kört på landet. Och det var ju från Bretagne till Chiton. Det var kul. Det blir kul. Ja, vi kör på det. Nej, nu går vi och käkar frukost. Nu är vi trötta på det. Nu gör vi det. Och nu drar vi in till stan typ. Ja men. Far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They're telling me to head your way down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found my home. Det är väl det här området som Chiton är mest känd för i alla fall. Och det roligaste i det hela, eller en annorlunda liten fakta, det är ju det att man först ska man köpa ett hus. Vilket vi har förstått det inte alls är gratis här inte, utan det kostar en ansenlig mängd pengar naturligtvis. Dessutom så är det så att man får ju köpa en bro också då. Och det är tydligen regel att man måste köpa en bro om man ska ha ett hus här. Så jag vet inte om de flyttar och tar med sig bron eller... Jag vet inte. Fantastiskt mysigt att gå här, och det är ju som sagt, bortsett från den där bilen som står där borta då, så är det ju inga bilar här inne, utan... Det är ju som sagt båtvägen som gäller. Ja, lite fräckt där va. Vi kan låna här, för här går man ju över till deras tomte gör man. Man kommer inte över egentligen, men... Man kan gå lite på infarten så här. Vet ni vad? Jag ska berätta en hemlighet för er. Chiton, som vi säger på svenska, uttalas egentligen Chiton. På holländska då. Och vet ni vad det betyder egentligen? Det betyder skithåla. Vad ska jag med? Hörrni. Vi ska packa upp och dra vidare, för det har precis börjat regnat. Och som vanligt, glöm inte att prenumerera. Tryck även på den här lilla klockan. Bling, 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 bling. Och ge filmen en tummen upp. Och skriv gärna en kommentar. Och tycker ni att det var dåligt i traditionell anda, två tummar ner hörrni. Inte så att det är traditionell anda att filmen är dålig. Ja, ni förstår vad jag menar. Hörrni, ses på en annan plats, en annan tid. Ciao!